game start for Oskar Jägerstedt. Det är en game start för Jesper Pettersson. Det är mycket tuff åkning. Det är första sträckan. Först ut i kurvan är Jesper Pettersson. Oskar Jägerstedt. Och här är det plats. Tredje plats för oss. Fyra står det. Jesper Pettersson. Ostoppbar. Vilken linje det blir det. Härligt. Superkört.